Jeg har glemt at spille ind også. Yeah, so you I heard the shots. I knew he was going to snap. How do you get the gun? Just glad he didn't kill anyone. Oh, I see. Ska vi göra det? Ja, kan vi göra. The quartermaster showed me where to look for bolters. Great. Searchlights, eller vad den heter. There's a lot to be done around the tower. Hope you find some time to take a look at the board. Ja, förlåt, jag bara skrev till dem att det inte var någon diss, men vi väntar. Ja. Men de hade klarat det alltså. Så de har ändå kommit längre än vad jag har. Ja, de har klarat på Nightmare tydligen. Thank you so much. Bara, nej, vi har inte spelat mycket här. Nej, visst. Jag ska se vad jag har för någonting. Jag har ju den där searchlight som var på natten, men den kanske är långt bort, jag vet inte. Se vad jag kan crafta och grejer. Jo, men den var väl långt bort, men det är väl vettigt ändå, eller? Ja. Är det Infamy Bridge då? Vill du ha tävling dit? Ja, vänta, två ska du. Ska bara equipa en grej. Så, yes. Ja, det... Nej! Ja, just ja. Sorry, sämst. Jag kan kanske göra samma sak, vet du? Ja. Yes. Det är inte så mycket man får för en sån lång. Jag går in här. Jag är nere. Skit, jag kommer. Nej, jag är död. Skit mig. Jag dog. Ja, segt. Och så blir jag jagad direkt igen. Du har en sån där axeldag. Skitlångt kvar. Jag vet inte om det är uppe på bron eller om det är... Två sekunder vann jag. Hade jag kvar. Nej, jag klarade det. Nej då. Men du klar... Hann du alltså? Ja. Och jag... Hur kommer du... Vart är du nu då?
Jag är nere i vattnet för att jag nu ska jaga dem alltså. Jag tror att vi ska simma ut på något sätt. Eller så misslyckades jag. Nej, ja, det är jag. Okej, okay, så det är ingen idé att simma ut för dig alltså. Jag vet inte, jag måste simma. Jag kan inte ens dra ut kartan tror jag. Ja, jag blev jagad av en sån där vårdetail och sen så sprang jag rakt in en annan som kom från andra hållet. Som bet ihjäl mig. Tappade massa överlevnadspoäng också. Ja, istället att jag tappade 3000. Jag tänkte att det var det stort. Men jag försöker gå upp till bron nu. Ja. Jag är som sagt under bron, jag tror att jag kan klättra upp här på den här delen av bron. Fast det är inte samma del. Lite svårt. Nej just det kan jag inte alls för nu. Nu så kan det senare. Okej, okay. Vad är det man ska göra? Ja, det är collect all bulbs. Ja just det är den där ja. Jag kan ju se om jag kan klättra upp och komma dit hyfsat snart. Nej, jag vet inte hur det är. Här är det ju värsta partyt med, också med döda 1000 miljarder zombies som man vill. Fast det är ju ganska farligt här också. Nej, man kan inte göra någonting än så länge. Vi kommer kunna göra nej. Det, kanske. Det är ju två volatilesvägen, en på varje sida bron. Ja, de var ju där uppe, det var därför jag hoppade ner. Jag fick 1000 poäng i springgrej också. Plötsligt, från ingenstans typ. Jag hoppade förbi någon volatile just där. När du övade. Shit, hur många är det? Har du monitors? 5 stycken här. Nej, jag har inte det. Ja, det är ju kanske så. Jaha, det är sådana är det många. Alltså, grejen är, jag tror att de tar över vanliga zombies i närheten av oss. Alltså, de vanliga zombiesarna blir sådana. I närheten av spelaren. Ja, ja. Vart är du någonstans? Jag håller på att simma tillbaka nu. Katten är ute. Men nu är jag under dig typ. Eller under dit du vill komma. Kill the bolter. Det är en bolter här. Du kan ju joina bara för kul skull. Så får vi se om någon lyckas. Ser du den här? Nej, den är ovanför. Den är typ där hos dig. Ja, men ja nej! Ångest! Sorry. Glömde jag. Ja, det skitsamt. Det kanske var bra om du höll på. Men jag kom ju ingen vart där uppe. Så sönder låset här, nej. Ja, då måste vi simma, vad var klantigt. Ja, ja. Det sög, sorry. Va? Vänta, vad var det? Du gjorde någonting så att jag kunde fast travela till dig. Det är någon hörrum här. Arun? Cool. Can't you see I'm busy? Why'd you force that woman to leave the village? Ja, det är han. You mean Ida? She's infected. All infected gotta go outside. Is that Gersel's rule? Some people don't want to make the tough calls around here. Well, I did. If Ida didn't want to get thrown out, she shouldn't have let herself get bit. Tough luck. Bad break. What about her kids? What about them? There's no answers in around here. I was doing them a favor so they wouldn't have to watch us hacking up their mum when she turns into a fucking monster. I'm starting not to like you. Hey,
I'm not looking for trouble. You seem like a good guy. Have a nice day, okay? Jag vet inte vad det är som är expansion och inte heller. Now go fuck yourself. Nej. Förutom att jag vet att vi kommer till ställen längre fram som inte jag och David har kunnat gå till. Fast det har jag typ. Nej, men jag har ju också expansion. Jag kan köra den sen. Mm. Men sen storygrejer i här runt omkring, det vet jag inte vad som är vad. Det där har jag inte, känner inte jag igen, men det är säkert något som vi missade. Vi var ju ganska dåliga på att kolla på kartan överhuvudtaget vad det var som kunde göras liksom när vi var på stället. Det här är ett mission 91 meter från. Det är den där staden. Talk to Ida's daughter. Ska vi göra det? Kan vi göra. Måste använda sensus-knappen mer. Ja, den är rätt viktig särskilt på natten. Första gången jag använder den typ under våra spelsekvens på Nightmare nu. Tror jag. Lol, ja. Den är ju svinviktig på natten. Den är bra när man jagar loot också. Ja, fast det funkar ju inte i Nightmare. Nej. Du ser inte lootet. Det funkar bara normalt. Yasmina? Hey, I want to help your mom. Can you talk to me? Your mom's in danger. I need to find her. She's gone. She was beaten. Harun says you can't be here once you've been beaten. I'm going to get her to a place that has medicine. They won't make her leave. Now, can you tell me what happened to you and your brother? Me and Jamil went under the fence to find our mom. It took a while, but we found her at the houses behind the tunnel. Only there was a biter there. He beat me, and my mom hit him on the head. You were bitten? Only a little. I tried to get away. What did your mom do? She put us in a house, and then she went to look for medicine. When she came back, she told Jamil to wait there, and then she took me to the man. Did he give you medicine? Yes. He said we would both need more, but that me and my mom could stay in his basement as his puppets. I don't know what he meant, but my mom got scared and hit him and told me to run. So I did. It's all right, Yasmina. I'll find her. Where does the man live? Ögonen är bra gjorda, ögonbrynen så här. It's a house with hammers and axes. And where's your brother? Jamil is hiding in the house with the red flowers. You're a brave girl, Yasmina, but I need you to stay here a little longer, okay? And keep away from Harun until I get back. Can you do that? You're really going to find my brother and mom? Yeah, you bet I will. Thank you, mister. Helt fel röst till den. Ja. Där är någon quest också. Vad ska vi köra för quest? Jag vet inte, men vi kan väl försöka med det där light bulb. Vi drar också på bron igen, testa det. Det var ju inte hur lång tid kvar som helst på natten. Nej, just det. Ja, just det. Nej, vi hinner ju inte det nu. Jag ska göra den andra då istället för att hitta hennes bror. Men det var det på natten också, eller? Nej. Nej, men vi kan ju försöka springa upp. Man kan alltid... Eller har du molotov kommer döda sönder på? Ja, det kan man ju. Ja, det är massor. Jag kan vara lite här också. Ja, shit, vad är det? Han försöker klättra upp på väggen. Nej! Jag skulle döda de här idioterna. Ja, det är natten till slut då. Ja. Jag är nere där.
Så kommer jag få poäng. Tryck på T. Nu håller du på att skjuta ihjäl då med pilvågen du. Nej, vad det här sker. Nej, noll. Det finns andra pilar. Ja, de är grym. Den är grym faktiskt. Nej. Men jag hatar att inventoryn, alltså att den ändrar items lite som den vill. När man har fått slut på någon så bara, ja men nu är det den här som är etta. Ja, det är värdelöst. Vill du kolla på en grej? Kolla nu. Kolla på mig ja. Nu. Ja, vad är det? Ja, jag ser. Jag tror fortfarande 250... Här, vänta du, kolla nu, kolla nu. Det gick inte. Jag ser, nu då. Man är extrem, man headshotar eller? Kan liksom springa. Aj, jag dog. Du får plocka upp mig. Nej, du, åh oh shit. Allt det lootet måste jag ha. Jag fick 250 nu för att du dunkade honom. Jag fick 500 för den. Ja, men det är för att vi började skada honom på natten. Jag hade tydligen skadat honom själv. Det är så mycket ljud överallt. Ja, det är som att det är natt fortfarande, liksom ljudmässigt. Det är så här, jag vet inte riktigt. Jag är så, här, så att jag är så skadad så att jag inte kan vet, så jag inte vet. Du kan få waste ett health pack på mig om du vill. Ja, vart är du? Nu kommer en till. Snyggt headshot. Jaha, du, healar du dig själv? Säg till mig istället. Nej, jag ser inte hur det går. Det gjorde du för det. Ja, jag ska tänka på det. Ska vi loota innan allt försvinner? Ja, precis. Men jag tror att det var för mycket items liggandes förra gången.
rätt mycket items här. Men det är inte riktigt lika mycket. Kan man döda valet här? Eller har du två valet på den? Vad sa du? Kan man döda valet? Ja, det kan man. Jag tror jag har gjort det redan. Nu när vi har spelat typ Electrify eller. Du satte på en sån här fälla när jag var jagad. Jag fick någon sån här achievement till och med. Ser du det när du kommer? Det syns jag, mitt stil är väldigt mycket. Nej, men det är det här spelet som är konstigt. Det är därför jag får så här att jag kör window mode hela tiden. Oh, två väskor. Nice electronics and coffee. Här är en bil. Nu kan du hela mig. Så, nice. Jag tacklar ner honom och sparkar jag i huvudet. Vart var bilen? Jag kan inte hit. Här. Det fram till mig typ på E. Om du har ett medpack eller så. Jag har 17 stycken. Men du rör dig hela tiden. Nej. Det står inte att jag kan hela dig. Du kanske måste vara lite mer skadad. Jag fick 250 också. Men måste vara headshot nu då. Ja, cool. Det är 29. Ja, 500 fick jag fan. I ögat sköt jag honom. Nice. Coolt. Det är ju skitbra ju. Aj, nu är jag nere. Nej, vart är du? Ja, precis där du... Nej! Igen! Tack, tack. Massor med loot här igen. Jag kastade målet hos här. Jag har levlat min fighting igen. Jag är typ nere snart, känns det som. Missar jag. Jag har två snus. Jag kommer, jag kommer. Jag är nere igen, inne i huset. Jag får gärna hela mig också. Nej, det här spelet har ju blivit roligare nu när jag typ inser att det typ Aaron faktiskt är ganska rolig. Ja, det är lite kul. Nu är lockpickar jag här. Jag kommer, så bara loota lite. Oh, ett vapen. Premium baseball bat. Beef cleaver. Kolla,
Den är ju rakt i huvudet. Jag sköt typ tre skott, skjut, skjut, fyra på den, tror jag. Men alltså jag precis, exakt. Det var så där som det var typ mitt i en buske en gång förut. Jag ligger nere. Ja. Oh fuck. Kom en pil över. Jag måste loot på här. Här tar ju aldrig slut liksom, för man dödar ju så många medan man lootar, så att kommer ju deras loot sen. Yeah baby! Precis. Vi plockar väl bara pilar när vi hittar dem. Har vi bakom nu. När man lyckas med headshot, då får man ju verkligen dubbel XP. Ja, minst sagt. Som sagt, här har du massa... Wow! Här har du massa... Nej, jag är nere! Ajajaj, vad klantigt. Vissa tål ju hur mycket som helst, man fattar ju inte varför. Nu är det en springoffer där också. Nej! Nej! Det är sant! Det är inte sanning. 4000 tappar jag. På en himla klantig fjant. Jaja. Ja, vi glömde hela varandra. Ja, det skulle vi ha gjort innan man gick in. Du ligger kvar då? Ja, det är 8 sekunder. Ja, jag hinner ju aldrig. Ja, jag dör. 3500. Ja, ja. Ja, jag vill köra några quest istället. Jag ska se, så jag ska sälja lite tänkte jag. Ja. Men det är han som är ute. Military throwing knives. You want to buy something? I'm open for business dusk till dawn. Hey. Something? I'm open 24 hours. Jag är typ 17 000 nu. Ja, 9 000 här. Yay, airdrop. Perfekt. Joina! Joina, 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 joina. Gick jag för som vanligt den sämsta vägen? Nej, kanske inte. Jo. Oj. Ut 20 mil för mig. Det var precis samma ställe som förra gången. Alltså, vad gör jag? Hur går jag? Hur lyckas jag?
du är inte där än eller? Nej. Jag är precis som jag hade förlorat. Men det är piloterna som... Kommer du att snora? jag trodde inte att... Jag vill försöka öppna den så kommer du att slå på den. Ja, kolla här. Jag typ satte den i båda hans ögon. Det var sjukt. Den ligger inte samma för mig. Han låg med huvudet ner för mig. Båda ögonen hade pilar. Sköt du några pilar förresten? Jag sköt ju. Ja, jag sköt mängder. Det var det jag höll på med när du kom och snodde min bil. Men kan du ta mina pilar och jag tar dina eller? För det kändes som att du tog en massa pilar förra. Ja, jag tror man kan ta. Ja, för att nu tog jag typ 4 pilar på honom och en pil på den där springaren. Det var precis det jag sköt. Ja, sorry. Jag har ett... Du får nästa den här situationen med droppet. Det var lite taskigt. Jag bara, yes! Jag trodde jag hade förlorat, så jag bara, nej. Det hade du också. Ja, fast så där har det ju för sig varit när vi spelade med Marsson. Och jag typ kom fram och började fighta så bara, jag öppnade en airdrop. Försökte förklara för er att säga, nej, typ, kan man typ rensa bort gubbarna först? Det borde ju vara den som kommer fram och inte den som öppnar. Ja. Manja looting deluxe. Ja. Tur att inte ratten spelar. Ja, har vi någon quest i närheten då? Nej. Find the house with a red flower. Här är något... Nej, det är ett barn som gråter. Kom Kalle. Här, 8 meter. Åh, jag orkar inte. Få ångest. Här. Ja, men det är väl här vi har questen. Ja, det är en quest. Ja. Nej. Vadå då? Ja. Ja, vi går in här då. Eller? Ja,
jag får öppna en låda. Okej. Okay. Du kan få gå först. Det är helt okej. Okay. Jag går och hämtar typ att dricka. Nej, det kan jag inte göra. Du får göra en safe zone först eller någonting. Ja, jag kommer nu. I skåpet. Det går inte att öppna. Stött ju. Var? Här vi... Här. Ångest. Det här uppe. Barn gråter, jag går och letar efter... Äh? Efter frukter. Det vill säga, åh, alkohol! Men... Vad är det då? Är det annat hus här? Skumt. Det måste ju vara det. Oj, du får gilla mig om du vill. Gjorde du? Jag trillade ner från hela fel sida också. Jag är här bakom. Hur många health packs har du? 7 stycken, men jag kan ju göra fler. Nu hittar jag någon grej. Nu har jag stängt. Nu kan du nog gå upp. Aha, nu går det. Om du kommer. Help, mom, help! Hang on, take it easy, take it easy. I won't hurt you. You're Jamil, right? Yes. Okay, I'm looking for your mom. Can you tell me where she is? Yasmina was bitten by one of those creatures. So mom took her to a man that found a medicine that fell from the sky. She said his name was Salim. Do you know where Salim lives? In the tool shop. All right, now listen to me, Jamil. I'm going to go get your mom and come back for you. So you wait right here, okay? Okay, just come back soon. All right, we will. Don't worry. Ena stunden gråter han, andra stunden är han helt opåverkad. Han såg i sig ut att vara lite chock. Tillstånd. Jaha. Därför man kan gå där uppe. Har det varit en safe zone där? Åh, jag gillar till level up. Vart är den där torsappen? Nu blir det loot! Nu blir det loot! Jag vinner! En axel med ett CP-barn. Upp i den himla safe zone. Smart. Så det går bra för mig, jag slår ju igen mig istället. Nej, där fick jag upp låset. Ja, det är sanslöst alltså. Jag hade ju fet vunnit nu. Ja.
Grattis, du behövde ju det. Men om du kommer här så är det en kista med... Jag lämnar gillet och tackar dig. Nice. Vart är du, sa du? Ja, du är där borta. Ja, jag trillade ner igen och slog mig. Alltså, varför kastar jag de där sketna hela tiden? Jag måste byta knapp. Jag måste ha household supply. Jag hoppade. Måste ha strings och household supplies. Det är typ det som jag lever för. Grå. Men det är ganska starkt. Du får rätt mycket för det, typ 300-400. Brukar du sälja vapen? Vad sa du? Brukar du sälja vapen? Ja, jag säljer nästan... Jag säljer så att jag har typ 4 stycken kvar i inventoryt eller sånt. Ja, då brukar jag bryta ner allt. Tycker jag. Det är inte värt det, tycker jag. Det är bara metall. Nu kan jag göra mer molotovs. Jag ska gå runt och bara... Toklota i husen här. Nu är det airdroppa. Eller någon, det är någon survivor. Jag ska se om jag kan göra en. Det är en mercen. Perfekt. Household supplies, yes. Have I got a deal for you, friend? Men en blå båge för mig. Jag är med, men... Jag har ju redan en blå. Den är exakt som den jag har. Hey friend, over here. Så här kostar en premium bat som kostar 400. Ska se vad jag får när jag bryter ner den. Metal part. I got a deal for you, friend. Åh, vänta, det var skit också. Find the most loot, jag förstår. Ja, jag var inne i... Jaha, du... Har du slängt ut den själv där eller? Ja. Kan du sälja den då? Ja, jag vet inte. Friend, over here. Jag ska bara crafta lite. Nej, jag hittar inte så jag kan sälja den. Jag kan inte sälja den för. Ja, den är värd noll. Have I got a deal for you, friend? Craft. String är det man behöver mest då. Ja. Hey friend, over here. Conducting fluid, vad är det då? Aha, nice. Have I got a deal for you, friend? String. Vart då? Lådan här. Hey friend. Over here. Det är metal parts. Mobbat. Det kan du, alltså om man spelar själv så kan man ju bara springa runt och typ loota. Får man så här. Så kan man ju hålla på med. Ja. Det var precis att jag tänkte gå där, för att du vet det. Jag lockade ju dit dem för att döda dem.
Kan vi typ gå till något safe house eller någonting, så kan jag få bara gå och hämta dricka eller någonting och käka. Nu är den till. Titta. Här var en massa loot igen. Vad är det? Så de här springgubbarna kommer ju från kloakerna. Har du tänkt på det? Ja, de är riktigt störiga. Household supplies brukar finnas i de här... Men äckliga as. Bra. Nu har jag ju sig länsat dem här. Där var lockpicking igång. Ja, ah, men det är bra. Vi är skitbra att sätta igång dem där oavsett. Ja, om man vinner man någon så förlorar man någon, så egentligen det är mindre roll. Men vad ska vi göra? Det är någon mer sån där blå grej där. Det är samma. Det är samma. Samma. Ska vi gå till... Lämna in den här questen som vi har aktiv. Så vi kan vi ta någonting som är nära här? Den är ju nära. Är den det? Ser inte det. Ja, men jag ber till dig då när du... Jag är så himla lost. Jag hittar lite. Och sen om vi... Då är man ju tryggt. Då kan jag springa och sticka. Ja. Nu är jag ju hemma i basen. Ja, det är du också kanske. Bra för mig. Och det som var nära. Oh man. This means we can survive for the next couple of days at least. Thank you so much. Fick lite survivor points, nu vill inte jag tappa dem, känner jag. Nej, vi försöker levela upp det. Jag behöver 12 000 för att levela. Oj! Det där är ju värsta stormmission. Excellent, excellent. I was just telling Dr. Camden about... Han är skön, glad to have you working with us. You sound like an impressive... Interesting stuff what passes for blood in this creature. Photosensitive. Quite deadly if used on a weapon, I'd wager. But I digress. My last bit of reagent here, and a reserve vial of... Oh my word. This tissue, it's testing positive for the recombined virus. Camden, do you know what this means? The meat experiment.
work. When I dosed the meat samples with the altered strain, it's had an effect. This could explain all the different mutations. But I can't. Camden could. He has the equipment, but we have no way to get the research to him. Well, you can talk to him on the radio. Why not share the info that way? There's too much data, Crane. It would take years. We'd both be dead and gone before he finished. Water, water everywhere, and not a drop to drink. What if I delivered this stuff to you, Dr. Camden? By hand. The data and the tissue samples both. Crane, getting from there to here would be insanely dangerous. Yeah, but it could mean a cure, right? You don't know how much this means, dear boy. To me, to all of us. I'll contact you when everything's ready. You must go now. Much to do. Much to do. Ingen CS. Levelar upp eller? Hey, Crane, you there? No. Omar and I went to blow up that nest. Du, wait, you what? Lugna dig nu så ska jag. Hell, Raheem, that was my job. Oh, right, because you're more qualified to handle explosives than I am. You're just a goddamn tourist. But listen, we messed up. Jag måste bara lyssna lite. Messed up bad. No. Alright, what happened? Where are you? We're on the overpass and it's all going to shit. Listen, head to the train yard. Find a place to hide. I'm on my way. Omar, behind you! Behind you! Raheem! Raheem! God damn it. Nu vill man ju springa så snabbt som möjligt, men vänta på mig nu. Brecken, do you copy? Yeah, I copy. What is it? I'm on my way to get Raheem. Raheem? He's here in the tower. No, he's not. He and Omar went to blow that nest and now they're in trouble. Say, what? Fuck! Where'd they get the explosives? Well, I... Look, I stole them from Ryze. Oh, Jesus Christ! I'm close. I'll get him to safety, Brecken. You damn well better. You save him, you hear me? You save him so I can kick his fucking ass! Does Jake know about this? No, she doesn't. For God's sake, don't tell her. She'll go out looking for him, and I don't need her getting herself killed too. God damn it! Du, Kalle, ja. Jessica undrar vilka dagar ni kommer nästa vecka. Ni kommer väl inte nästa vecka? Jo, eller? Nej. Gör inte.
Ja, elva. Okej, inga använder ord. Det står ju mitt på vår kalender. Jaha, Jag vet inte. Pratar vi om det när ni var här eller? Ja, det gjorde vi, men det, jag vet inte hur. Jag vet inte. Ja, vi ska ju till sommarstugan nästa vecka. Ja. Då kanske typ. Jag måste gå och prata med Jessica. Det blir inga dagar nästa vecka, det måste vara något missförstånd i alla fall. Ja, för vi pratade om det, men... Ja, vi skulle komma någon gång och prata om det, jag kommer inte ihåg att vi bestämde något. Men nej, jag tror inte, jag kommer inte heller ihåg att vi bestämde något, men det, jag tror att Jessica tog det som att vi bestämde något. Aha. Men då kanske de har pratat tjejerna, men i sådana fall så har det ju blivit fel med datum i sådana fall. Jag går och bara frågar henne lite snabbt. Sorry att jag typ sabbar hela story. Det är en affär. Welcome back. It's nice to see you on your feet again. Nej, men Janne hade ju ringt och typ pratat med Jessica och typ de hade kommit fram till att Viola inte kunde följa med för vi skulle gå på Grönan. Men det är ju nästa vecka liksom. Då måste ju... Då måste nog Janne ha Janne lite, har tänkt fel. Typ gravid hjärna eller något. Ja, jag tror det. Mm. Du kan ju prata med henne. Ja. För annars, det kommer nog inte funka så mycket annars. Någon annan vecka. Vi får se. Vi, ja, de får ta det där då. För det, ja. Ja. Jag snackar med den här Derek eller? Ja, vänta, jag ska bara... Jag kan köpa en shotgun här. Är det något man borde göra? Mm. Vad kostar det? Kostar 13 000. Ja, du är... Ja, jag var tvungen att sälja. Jag ville sälja, så jag tog. Okay. Mm. 13 000 lät lite mycket. Fast jag vet inte, jag köpte i och för sig min pilbåget för ganska mycket också. Ja, men det gjorde ju jag med. Jag har inte så mycket pengar. Nej, då brukar man veta svaret. Nej, jag har typ 12 300 och jag behöver 13 300. Jag kan ju sälja något för att få det i sig. Frågan är om det verkar. Vad skulle du göra? Jag vet inte. Jag har ju mer pengar, men... Vad är det för färg på det? Den är blå. Mm. Ja. Jo. Jag hade nog gjort det ändå. Jag måste göra det. You alright? Kul för dig att du får första, alltså vapen första gången. Istället för att det är jag som springer runt med pistolen. Ja. Men däremot inte ihåg hur bra shotgunen var, men jag fattar ju principen. Ja, alltså den gör ju sjukt mycket skada. 733 skada. Mm, shit. Jag kommer inte ihåg det här alltså. Men tryck då så kan jag komma till dig. Somebody's in the school. Our scouts spotted people entering the building. Ja. Jaha. Igen. Nu ska vi dra till han Rahim där. Det var ju så väldigt tungt för oss. Ja.
Titta här. Två skott här. Ja, det är lite skott så, var det. Alltså, väldigt. Det fattar man ju i sig, men... Wow. Såg ut som att jag fick hjälp på, men det fick jag. Ja, men... Yes. Loot competition. Surprise. Alkohol, household supplies, tralalalalala. Jag typ slog en zombie så att han trillade och slog sönder typ någon i golvet. Så han åkte ner. Och där nere var det en affär. Så det var ju liksom... Var det det huset där vi var på? Nej. Eller ja, kanske det var. Jag försökte komma in där nere. Jag hittade inte. Ja, gallret där. Ja, ja, precis. Ja, det blir ju så. Fast jag tror inte det var där vi var, va? Eller? Nej, jag började där. Men du klättrar på taket, eller? Ja. Eller, inte, ja, inte det taket. Jag fick hoppa några steg med. Här är någon sån här blå väg. Oh, en typ nydöd människa. Vad äckligt. Du är värsta William Tell där. Förstår jag. Den står på tillbågen. Vill man ha pilarna tillbaka? Haha! Electrified masterskubba. Kom där. Kom där. Nej. Sluta. Det var ju något dropp eller någonting. Nu missade jag det. Skit också. Sprang ett fel på. Ska vi ta det här safehouset här i närheten? Jag ska göra lite zombies här bara. Mm.
Men då får vi båda det. Ja, jag ser. Får vi hälften. Nej, vi fick. Ja. Nice. Nu får jag 500. Ja, nu fick jag 500. Men jag har alla pilarna igen. Jag sköt ju också pil nu. Du höll ju på med... Ja, jag gjorde båda. De dör ju inte av eld alltid. Vad gör vi? Nej, jag är nere, jag orkar inte. Förbannade items, alltså jag blir vansinnig. Jag skulle ligga med eld där, men det går ju inte, för man kan ju inte åka skiten. Då är jag ner. De äckliga springande idioterna. Mm, jag hade full koll på läget, men såklart. Jag fick upp fel item. Så himla pissigt alltså. Vänta, jag ska trada lite bara. Här är den lila shotgun på 13 000. Fast den hade sämre damage också. Rusty shotgun. Nej, vet jag. My prices are more than fair. Just be quiet, okay? Har du dratt ut dem? Ja, jag är här. Jag borde egentligen skilla också. Jag kan göra det sen. Jag har typ 4 skills att lägga ut. Frågan är vad vi ska göra nu då. Look for the Rahim in the overpass, den är ju nära. Ja, då ska vi döda Bolters. Ja, det kan vi göra. Bolter feeding ground, ja, precis. Snyggt att vi lägger den precis samtidigt. Ja, du fick också så här, precis samtidigt. Sjukt. Ja. Den. Nej, jag såg den inte. Jag blev så himla rädd. Man måste ju springa. Jaga den om man... Ja, men jag såg inte ens svarten på vägen. Fast det är ju inte den där. Ja, det är 2 volatiles här, så var det. Men jag är efter den. Efter bolten. Mm.
här är det dummaste man kan göra. Yes! Fick den. Ska vi gå upp på bron nu? Han är väl här? Ja, jag har ett save som är... Det är kanske dumt att springa på ett helt annat håll än i bron. Alltså jag är ju helt... Alltså antingen så tar jag det här safehouset. Eller så skit i det. Oj, det... ja. Ska vi gå dit? Den, ja, den sticker jag. Så sket jag i det. Jag trodde inte man kunde gå där. Ja, man kunde gå här. Ja, det är bra. Jag är du där. Framme eller? Nej, jag var ju i tunneln sen så gick jag runt. Det är ju den tunneln där man där är ett quest. Ja. Jag trodde det var en andra tunnel för jag såg inte att det var... piss. Nu är jag i och för sig framme, men... Här är det. Nu kommer vi samtidigt. Åh, oh, hoppas vi får. Vad händer nu? Det här blir jättekonstigt. Vadå? Det blev ju ingenting. Nej, det kändes lite konstigt. Fick du någon XP? Ja, det får man ju när man lämnar in. Nej, men vi hade ju en tävling. Nej, det hade inte jag i alla fall. Nähä. Du accepterar inte den. Jag trodde att... Jaha, jag kanske inte såg... Jag såg något av att... Det där var bugg. För jag trodde det var en tävling. Nej, det kanske inte blev någon tävling. Det var bara jag som tog det för givet. Har du så att du... Kan göra... Göra. Ska vi gå till bron nu eller? Den är ju precis vart, här. Den är här, vart? Antingen går vi genom tunneln igen, eller så går vi runt. Nu kommer vi gå tunneln. Jaha. Målet här bakom dig, tror jag. Sitter ni inne i gången där, vi kommer inte igenom. Om vi inte ska döda den där då, hur tjock är den? Vänta, jag försöker lockpicka. Så länge det är lugnt så. Ja, jag vaktar här. Ja, jag har det precis. Det är lugnt ens länge. Men rövhål. Hur mycket tål en sån här badet här? Sjukt mycket. En pistol! Yes! Det är det jag känner på mig. Ja, gött. Jag med. Yes, fick den där. Han är på väg ut nu. Jag fick ett shotgun. Jag fick också ett shotgun. Han är på väg ut nu. Han måste hjälpa oss. Han ser dig, han ser dig, han ser dig.
Jag går över till andra sidan, andra tunneln. Här är också en gång. En bil. Jag skickar den här. Ja. Jag måste sätta mitt shotgun på. Nu är det så att jag inte vet vilken grej jag vill ha och inte. Stolen valuables. De är orange va? Ja. Värda asmycket. Jag går och kollar det här lootet här inne. Det här var medium lockpick. Det fanns en likadan tunnel på andra sidan. Just det. Military throwknives. Ska vi försöka oss på den där bron innan det blir ljust? Ja. Fick en lockpicking hard som jag öppnar nu. Okej, jag kommer tillbaka. Ja, Yankee. Ja, fick ett bra vapen. Liksom runt. Ja, jag öppnade dörren åt annars. Jaha. Är du där nu? Ja. Jaha, det gick att öppna nu. Det gick inte förut. Varför att vi hade en mission. Ja, men utifrån gick det. Okej. Okay. Känns som att det är bättre loot på natten också. Oj, här är en volatile. Två stycken. Men vart är det beroende? Jag fattar ju inte. Det är rakt fram här, det lyser ju på pelarna där fram. Jag tror det är där uppe. Jaha. Kan de reagera på det där då? Ja, det gjorde de. Piss, jag är jagad. Jag tar den här fighten alltså. Nej, det gör jag inte. Nej, jag vet inte. Då kommer hans polare då, direkt. Nej, behöver du inte göra. Jag tappar inget. Trots första gången, första defen per dygn, då tappar man inget ännu sådär. Ja, jag försöker se om jag kan komma ut ur lampan. Många grejer nu som måste sälja. Alltså, det är inte meningen att man ska kunna komma ut.
ska jag ha. Är man safe när man springer in i den där lampan? Ingen aning. Om du typ har problem, alltså ska jag komma till dig eller ska jag... Nu är det så himla svårt. Jag ser ju dig, men du är ju skitlångt bort ändå. Ja, det är liksom hur många volt här som helst. Så jag vet inte. Jag kan ju vara din safe och så kan jag typ starta ett mission här. Om det går åt skogen för dig. Fast nu går jag ju sig iväg. Från allt. Kanske är fler volatiles också när det är nightmare. Ja, det är säkert. Tusen survival fick jag. Nice. Det var för att du var i boilet här så länge. Vi stannar för mig här sist. Du lär ju vinna den. Lite extra något. Får du också skit lite extra? Nej, jag vet inte vad de håller på med. Vissa har fått lite extra. De flesta får bara 10 för. Ja, precis. Jag fick jag 5. Ska vi stanna här i tills natten? Ja, i och för sig. Ska vi inte göra det? Nu kan man rensa här på något sätt. Jag skulle vilja köra lite molotovs. Det känns som, jag kastar en massa molotovs, men det är som de inte blir skadade av.
håller du min rygg lite. Jag ska plocka lite pilar bara. Ja, men vänta, jag håller på att crafta. Okej, ja. Okej, nu kan jag hålla dig. Jag sköt lite pilar också. Jag kan ha dem som det här hållet. Så vi kan rensa här på zombies på något sätt. De är dumma i huvudet, de fattar inte. Polisbil är också två stycken. Ja, jag vet. Polis, eller ja, det är jättemånga. Fyra polisbussar. Mm. Ja, det här känns ju som ett sådär ställe som man vill vara på, fast ändå inte. Jag hade ju lootat massa innan. Du får heala mig om du vill. Det är för mycket XP eller fan? Det här är ett sjukt spel. Det är storybaserat rätt, men sen plötsligt så är det bara liksom slakten. Hänger pilar i luften.
Akta bakom. Tar dem aldrig slut. Men. Det är nog inte meningen att vi ska kunna rensa bort alla här. Vad tror du? Jag sparkar ut dem från bron. Fem pers döde jag från bron. Kolla på andra sidan. Andra sidan bron? Mm. Ja, jag kan inte se. Jag kastar firecrackers för att trilla. Nej, hon spånar igen. Klar ska så funka. Kör du kamouflage sen? Nej. Det tar så himla lång tid att hålla på med. Men ska vi försöka få en polisbil eller? En till loop-tävling till förmån också. Ja, jag försöker, vet du. Nu fick jag en tävling. Joina, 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 joina. T. Nej. Jag är nere, jag är nere, jag är nere. Det var 1000 pers där. Jag ska hjälpa dig. Nej, jag är död. Jag är borta. Jaha. Det suger ju verkligen. Det är skitdåligt. Nu är jag här. Tusen gubbar och väntar på mig precis i ryggen. Hur mycket fick du för nu? Nej, jag hann inte se. Hon buggar! Håll mig nu. Skit i det. Nu är jag nere.
Jag hörde firecrackers. Tack. Tunnas det ut någonting? Om det gör det va? Det är båda jordiga så då funkar det. Ja, men det är lite tunnast ut känns det. Jag tar den till här nu. Jag tar den här också. Det kommer inte funka. Nej. Måste ju vara en som håller. Ja, sa du. Vart är det? Men om du kamouflerar dig så kör du inte det. Så är han här då, lilla aset. Men du, om du håller med dig så... Ja men alltså piss! Jag hade ju det. Jag tar den fjärde här. Vad hittar jag inte? Nej, jag ser ångest. Fick med kit-grejen. Nej, du får ta den här, jag hittar på olika sånt där. En pistol. Det är faktiskt bara skit, ja. Yes. Nej, bara yxor och... gröna grejer. En blå grej fick jag. Jag behöver sälja, jag har ju fullt med. Långt om jag ska vänta till natten. Ska vi sätta på övervapen?
vet för inga det. Åh igen. Ska vi dra till droppen? Nu kommer det en massa zombies igen. Ja. Nu skiter du där. Vänta, jag ska loota då. Nej, skit. Var har vi klockan? Kan man se det? Nu trycker jag i. Där. Är det liksom 12 eller då? Nej. Nej, det är det. Som nappen kommer? Ja. Det är väl... Jag vet faktiskt inte när det är riktigt. Men nu är det snart mitt på dagen, så det är... Hur kommer man upp? Ta lite Pepsi. Vi ska upp till lamporna på något sätt också. Ja. Det ska vi göra. Vi kanske inte kan göra den här än. Eller så går man upp. Och så klättrar man. Jag testar. Gå på vajern. Alltså ångest. Det här var ju äckligt, man trillar ju nästan hela tiden. Jajamän, det gör man. Så oväntat att jag trillade ner för bron. Eller hur? Det kunde jag aldrig tro det. Här ligger en zombie. Här är ju en dörr. En lås. Ja. Men jag kommer väl ner till dig då? Nej, det behöver inte jag. Men Fan, när man klättrar på här. Klättra på utsidan. Nej. Trillar du ner? Ja, nästan. Jag tar den. Ja. Ja. Jag kommer väl upp igen då. Sälja. Nej. Nu har jag 3 power leveler som jag måste ta hand om. Ja, gör det. Jag vet bara inte vad jag ska göra nu. Jag är uppe i tornet här, men jag vet inte vad jag ska göra. Vi har inte gjort den här questen. Säg till om jag ska få dig hit. Jag ska se om jag kan klättra någon merstans. Mm. Ja, här kommer jag klättra. Åh, nej, nu dör jag. Tryck på B. Ja, eller långt bort eller? Ja, eller vadå? Ligger du i vattnet? Den ligger nere vid vattnet.
don't. Vänta, kanske. 20 sekunder. Jaha, du där. Nej, det kommer inte gå att funka. Jag dör. 800 lost. Så inte mycket. Åh, jag hade ju värsta survivor ranken att fixa. Nice. Nice, nu min tackle är bättre. Fiska. Vad har du för level? Ja, nu är jag level... 10, 11, 12 har jag. Du. 10. Okay. Men det är så bra att vi är på 10 båda två, eftersom jag började långt före dig då. Typiskt mega hard. Mest på fighting. Ja. 31 paket kaffe. Mm, det är nice. Det är de som har kaffe, bingo då. Oh shit, kill friendly. Det var ju sjukt. Somebody stood up against Rez. Unbelievable. Rise's men won't rest until they find out who did it. Something happened in the school. The people went completely insane. De pratar om skolan här igen, hela tiden. Nej, jag ska sälja. Sen är jag... Business dusk till dawn. You need something? I'm open 24 hours. Nu vill inte jag slänga någonting, nu blir det lite jobbigt. Ja, det är skitjobbigt. Säljer lite nu. You want to buy something? I'm open for business dusk till dawn. Och man kan ju köpa ammo så bara sprutar om det i alla fall. Ja. Det är 25 000 nu. People in the school were slaughtered. Men nu får vi hitta på någonting. Vi gör någonting. Ja, nu måste jag göra något där. Det är inte slutet. Find Salims house, det blir bra. Serving. Så, nu. Joina. Ja, bra.
Åh, lull. Ja, äntligen. Fast när jag hade måste nog krypa. Jag tänkte slänga en gång. Nej, vänta, jag öppnar en låda bara. Så. Kaffe? Det var ju den här missionen som inte hade gjort i sig. Normal. Ja, just det, den här med gas mask. Vi svarar. Salim! Salim, we need to talk! Go away! I'm armed, so you better get the hell out of here. You have to let Ida go! You mean that stupid woman? She's dead. She was infected, so I had to kill her. No, her daughter says you have antizin! I don't know anything about this. It has nothing to do with me. Salim, I'm not leaving without her! Oh yeah? So you want to have a party? How about I invite some more guests? Yeah. Upp på bilen, upp på bilen. Jag ska på taket. Kom man också göra. Kom där, kom där, kom där. Vi ska se hur många vi dödar. Du dödade honom eller? Ja, han skulle inte göra det. Vart är han då? Här nere. Jag skjuter pilar. Ja, jag dödade honom. Hittar du då? Men så bryter man stället gick. Jajamän. Man kan ju luta hela bänden man gör det. Kolla fåglarna där uppe. En pil rakt in. Det blir det bästa jag ska skriva. 700 fick jag. För en vanlig infektad. Snor du alla mina snygga.
behöver också för expo. Får inte ta alla mina pilar eller? Man får nog mer XP om man dödar de där som det osar om. Och jag tog alla hennes bilar iväg. Tog du dem? Jag tog två, nu har jag sköt två också. Ja, kommer den till där? Kommer den till där? Nej, ingen kvar. Orka. Shotgun är ju någon slags last way last exit liksom. Nej, det kan bli bra. Skulle ni ner källaren och kolla vad som var där nere? Så var det. Hej! God, what has he done to you? Take it easy, take it easy, you're free. Yes, Mina, my daughter. She went... She's safe, she's back at the village. Your son's still hiding at the house where you left him. What am I going to do? We can't stay in the village. Harun will throw us out again. You're going to take your kids and go to the tower. I want you to find a doctor there named Lena. Tell her that Crane says to take care of you, and that he'll make sure there's enough antizin for you and your daughter. You are Crane? Yeah, I'm Crane. Now go back to Jamil. He's waiting for you. Yasmina's with your sister. Thank you for being kind to me. I didn't think there was any kindness left. Airdrop. Mm. Nu har jag typ. Jag är nere. Jag råkar klättra upp på en stolpe. Var är du? Där du står. Stolpen. Tackar. Jag behöver inte slösa ammo. Ja, du får heala mig igen om du vill. Eller ska jag göra det? Ja, jag kan göra det. Jag vill bara loota de här pilarna. Jag har 500 XP på mig för det. Mm, det är fint.
Det behöver man ju när man springer runt och dör som mig. Ja, look for a heal and overpass. Det är inte den. Här var det något coolt. Annars. Något såhär. Som inte är en story än. Vänta lite, det är en som springer här. Jag simmar lite så länge. Men dit och kollar. Måste hända någonting. Va? Där jag är. Nej, inte riktigt, men... Kolla på kartan, jag har markerat det. Ja. Kommer. Det var en lockpick som jag tar. Så måste man trycka E igen. Vad är det hänt? Ja, det är här. Okej, okej. Kom hit. Har vi någon quest där? Nej, men det står så här Rahims men were spotted någonting så där. Det är en sån här tunnel. Men jag skjuter dig i huvudet. Vi är in i tunneln här, eller? Mm. Du ser typ markeringen på kartan, den är vit bredvid min. Ja, just det. En polisbil man kan. Ja, det var bara enkelt. $5 och MP, yay. $11, typ. Det sätts här alltså. Sim. What is it? So you remember me? I know I remember you. You were at Rice's camp when I lost my hand. You're one of Brackens guys. If you were anyone else, I'd kill you. Oh, lucky me. That's right. As for Ice, I'd settle with that psycho in my own time. But first, I need your help to find my brother, Nazim. He's the one who helped me escape. He went for food at the supermarket, but he hasn't been back since. I'll pay you to find him. What do you intend to pay me with? Are you kidding? Mm? My brother and me work for Ice. Det är ändå det. You know what that means? Jag tycker ändå det är kul att hjälpa dem liksom. That's all we ever did. We look for stuff, we find stuff, we take stuff. Vissa spel blir så himla intressant när man, det finns för mycket. Some of it we turn over to Rice. Some of it we kept ourselves, you know. In case things got too crazy. Not like stealing, but protecting for the future. That's just smart, right? Until you got caught. We still got plenty left. Weapons, medicine, money. We've got stashes all over the city. But now Rice's men are looking for us, so I have to be careful going out. So, we've got a deal? I'll think about it. It will be worth your while, I promise. Jag fattar inte vad det här för kort. Han, det var ju han som vi såg bli av med handen. Ja. Men det var ingen chef, jag såg bara på kartan. Jaha. Typ, någon har typ sett någonting här.
Det fick man reda på antagligen när man pratade med någon tutt. Look for Amar's brother in the market. Ska vi göra det nu? Ja. Gör ni nu? Det är så här vi får XP. Det går ju bättre nu än vad det gjorde i början, ser ni. Ja. Gå in i en sten. Gå in i en sten. Ja, är det här? Jag vet inte vart det här är i och för sig. Det här han var på taket och sköt förut. Nej, supermark. Ja, men typ. Sen då inte, det här är inte... Jag sprang åt fel håll där, tror jag. Jag kastar mig ifrån det taket. We used to be friends. You bastard! I'm not telling you anything! No problem, I'll see you. We got time. Snackar du eller? Six. No! You! We know you've hidden supplies around town. Rice wants them back. There's no sense lying to us. Right! We're with the Them of your stinking Come on! Oh, come on, no. You have trapped all of the infected if he keeps screaming! No, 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 no. Put the gag on him, because he's going to be screaming a whole lot more. No, that's clear. Get in... Oh, det är sånt här som är kul. Man går in istället. Det gillar jag. Ja. Lockpicka. Borde man få experience för? Ja, man fick det. Ingenting av usens. Eller ventilation. Aha. Ja, oh, det är en massa freaky shit här. Vänta. Du kan skjuta där. Det är någon. Det här blir ju skitroligt. Ett pistolattan. Oj, aha. Den skadade mig. Shit! Oj, du hoppar ner nu. Ja, faktiskt lite dålig. Jag hatar att man inte kan få upp det vapnet man vill ha. Ja, det är så jobbigt. Jag skulle ha 1, 2, 3, 4 vad det var. Who the hell are you? Your brothers pay me to find you. Oh, well. You've definitely earned your money. But Osman is in danger. Rice's men know where he is now. It's a lot to ask. But could you take him a message? Ser du också Tell Osman that he's got to get out of there. And he should meet me at the Red Wall Stash. He'll know what that means. All right, I'll tell him. Now we'd both better get out of here. Okay. Aha, leave the market redan om man vill. Men det är lite kul. Jag vill gå in och kolla här. Det är typ lyckoträff direkt.
Vadå? Att vi typ lyckades utan att typ få några security på oss eller någonting. Det känns ju som att det skulle vara något sånt här. Kanske, eller kanske inte. Ja, det är inte öppna. Nej, det var inte här. Du har inte gjort det här questet förut än. Nej. Vi livar då. Ja, det var inte mer här. Men du, här var larmet. Plicid, plicid. Det finns alltså inget mer i det här. Nej. Hunt the gun, competition. Nej. Jag kör. Men kan jag sätta den i huvudet på dem eller? Snart natt igen. Undrar om vi skulle springa till den där bron. Ja, nu fick jag 500. Men inte orange. Kastar du ner det eller? Nej, det exploderar av sig själv. Du kan hela mig om du vill. Eller kanske kan hela dig också. Jag försöker loka så att jag har en dörr hela tiden. Vad säger du? Ska vi försöka på den där dronen sista gången? Mm. Det är dags att lägga sig. Tryck innan jag får en zombie rakt på mig. Tack. Jag ska med fel håll då. Jag följer på mig. Jag hade gjort någon sån här speed booster, men den funkar inte att dricka. Nästa!
hände det? Ska han hålla på med speedboosters också? Ah, jag kommer ju dö 14 gånger innan vi kommer dit antagligen. Jag vet inte kapp dig. Bara fastna på allting hela tiden. Men är det sanslöst eller? Alltså jag orkar inte. 30 sekunder hinner man det. Kvar. Nej, jag hade typ inga mer kvar heller. Men vad går du sen då? Jag ska klättra upp här. Jaha. Är du uppe eller? Ja, jag är uppe. Du ska liksom klättra runt hörnet. Men nu då? Men när du kommer upp till en plattform till slut. Sen ska du slida över på repet till andra sidan. Här kan man ju få rätt mycket poäng. Man typ lever hela tiden och så kommer det volla här. Nej! Nej! Jag klarar mig. Landa på en bil. Ja, det är därför jag funderar på om man skulle vara där nere och döda zombies. Kan Volley Tiles följa efter uppåt här? Ja, de kan väl klättra hur de vill i för sig, tror jag. De hoppar ju rätt högt, ja. Nu kan du se att de blir... att vissa blir volatiles. Ja, jag såg det förut. Ja, men vad ska jag göra nu då? Här, när jag kommit in hit. Vad ska jag göra? Ja, du ska klättra på ett... på det här röret. Sen gäller det, det var här jag ramlade ner förut. När jag skulle hoppa härifrån. Kul, hörru. Men så, det gick bra den här gången. Du måste väl gå, eller? Innan jag kan. Ångest. Nej, jag har med mig. Jag klarar mig. Mm. Ja, varför? Jag klarar mig med ett liv. Du kan få heala mig om du vill. Alltså, vad är det för mobbat spel det här då? Va? Jag vet inte. Jag vet inte vart man ska hoppa när man väl kommer hit. Man kanske kan hoppa till den där korgen här istället. Ja, det gick bra. Ja, okay. Nice. Sen kan man klättra på stegen här. På kabelstegen.
Nej, men klättra. Åh, lol i lådan, så hoppar jag för långt. Ja, och kommer du upp hit så ska jag heala dig. Ja, jag ska försöka. Hur hoppade du då för att komma och landa rätt? Jag hoppade snett liksom, förbi mig. Här heal. Åh, jag levlar den här snart. Skada dig några gånger till. Ja, eller så kan ju du för... Vad tror du att inte jag också dog? Ja, det var inte smart. Det var till första... Jag skulle ju sparka till honom såklart. Åh, vad snyggt, kolla. Ja, riktigt nice. Okej, okay, vilka som funkar? Här. Är det... Ser du? Va? Ja, just det, vi ser det här. Vilka som lyser. Ja, jag tar ju skada! Jag dog! Jag fick elstöt och dog. Hur moget är det på en skala då? Vad försvann? Hoppas jag kommer där du är nu, annars blir jag irriterad. Ja, det gjorde jag. Du tog väl antagligen fel, kanske? Men vadå, ska du ta dem som lyser? Det lyser en grön lampa på dem som vi ska ta, tror jag. Ja, det är det det gör. Kolla nu, den bara går loss. Här är den till exempel. Du har tagit alla eller? Jag vet inte hur många det är. Jag ser ingen mer som lyser. Vi har ju för sig en till bro. Hur kommer man dit då? Ja. Som sagt, kan vi inte göra en? Nej. Inte spoila för mycket, men hur många skulle man ta? Det kanske räcker för questen. Collect all of all, men då ska den ju... Skit också. Du, vi har ju ett steg till. Vi ska ju upp. Vi ska upp. Ja. Då får vi gå in igen. Ja, du ska bak. Stå i vägen. Ja, men här finns det ingen dörr att öppna. Ja, ja. Jag älskar det här. Kalle. Klättra. Men vadå? Ja. Det är en competition, jag skiter i den. Nej men alltså, det går ju inte att klättra här. Jaha. Ja, här borta. Där uppe. Där ute menar jag. Jag kan inte ens prata, jag hatar ju det här. Jag får ju typ ångest. Såg du Jossans video förresten på Facebook? Nej, du kollade inte Facebook. Nej. Hon hade lagt upp att hon hade såhär... hoppat fallskärm. Ja, Janna visade någon bild på det. Jag får ju typ ångest bara jag tittar på det där. Jag är lite höjd. Men känns det som en höjd? Nej, men alltså hela grejen, leva sig in i det på något sätt. Det här är ju liksom lite jobbigt. Så det är... Jag tänkte ju ha virtual reality glasögon eller sånt där. Nu ska vi skita ner sig. Ja, det här känns ju som att man är högt upp. Det är inte dåligt för alltså, ett spel. Shit, det är ju skitsnyggt också. Och så är det liksom som man ser zombiesarna där nere. Det är det som är så himla häftigt. Ja. Åh, airdrop, vi springer. Nej. Får jag ta här, en? Här. Kan jag få här, ta den där sista här. Mm. Tack. Här är safe zone. Woho! En safe zone. Åh, väg. Det ägde jag. Då ska jag ändra mitt stash. Jag har ju två lila grejer som gör jättelite skada, för jag har ju inte sparat dem på något konstig anledning. Här kan man halka ner sen. Va? Kan man göra? Ändrar du outfit? Man har fått lite nya outfit. Ja. Jag vet inte, jag har det några i alla fall. Hur ser jag ut då? Ska vi försöka få airdroppen eller? Nice. Du. Vad heter den där då? Bully. Jag har spritt det här. Jag går ner. Åkte du ner eller? Ja.
vettiga vägen. Men nu då? Nej, vad rolig du ser, Scrubs. Hur har du fått den? Det var något som följde med när jag köpte spel. Jaha, jaha. Ja. Kan man klättra ner alltså? Då kan man hoppa ner i vattnet, så dör man. Det kan man göra såklart. Där nere, är det bolten som lyser där nere eller? Nu ser inte jag. Nej, den försvann. Alltså nu kommer jag ju dö. Hoppar du ner eller? Åh, jag är ju bäst i hela världen. Förutom nu när jag dog. Ja, men rövhåla. Jag orkar inte, jag vill inte dö nu. Kan du typ på något sätt skilla hit dig? Ja. Nej, det är jag dör med. Nej. Ångest. Åh, oh, tappa inte något. Tappade du något? Nej. Nice. Jag behöver... Nej, jag orkar inte. Ja, men lugna. Vatten. Ja, jag väntar på att se om du dör. Du vet, jag har... Oh, shit. Nej. Jag fick ett achievement. Jag fick ett achievement. Jag överlevde och fick ett achievement. Alltså, fattar du hur nära jag var på att dö där för att jag typ råkade smeka en av de här stolparna? Jag bara, åh nej, nu gör jag det igen. Ja, den där airdroppen där vi inte hinna till. Okej, försöka. Kan det ta lite längre tid när det är natt? Shit. Jag är ju van vid typ Fallout, att man trycker på skift så simmar man fortare. Det blir så himla irriterad när det inte funkar, jag bara, varför funkar inte? Jag är lite sugen på att se dina reaktioner på det spelet faktiskt. Ja, men det får man bara själv. Som vanligt. Nej, så du körde inte trean och... Ja, men det är alltid en grej. Ja, men det är ju alla bäst. Nu är det en volatile där. Ja, ah, den är ju här. I vattnet. Nej, det drar ner mig och så dör jag och så förlorar jag alla mina poäng. Eller kan du rädda mig? Du är ju nere i vattnet. Jag ligger här. På en sten. Våldet här efter mig. Mm. Den är fin. Åh. Oh. Bästa. Fast den verkar inte kunna för det. Nej, den tryckte ner mig igen. Den följde inte, den såg inte mig när jag dök. Är inte någon safe house här eller någonting? Vart är droppen vägen då? Det hann ju inte talat. Ja, var du vid droppen? Ja, den försvann. Snyggt. Han tar två i alla fall. Nej, nice. Försvann. Ja. Ska. Ska vi göra någon quest? Ja. Jag vet inte vart det är nu. Tror du det var en safe house här? Yes, string.
Jag kommer till dig. Jag vet inte vart det är någonstans. Du, jag vet inte vart jag är. Jag är i någon konstig ställe. Jag vågar inte sätta på ficklampan heller. Varför inte? Känns typ inte som att det är... Men du är nere i någon grotta här. Du, men vi ska plocka herbs här. Ska vi inte det? Det finns ingenting här. Var det inte här i den här grottan där man skulle typ gå in på natten? Och så skulle man typ döda volatiles... Ja, det är ingenting jag har gjort. Jo, nej, vi har inte gjort det, men vi fick det som mission, så sket vi det. Det måste ju vara här. Vi måste ju vara här. Let's do it. Nej, volatiles. Det finns inga man tycker kul. Statue. Lockpicking. Var det folk här? Kommer zombies. Vart var statyn? Den låg, stod bredvid där. Ja, precis. Ja, där. Jag lotar snabbare nu. Men det är någonting vi ska göra här, jag är ganska säker på det. Kommer upp på marken. Det kanske är på dagen där det kanske är. Vad sa du? Kanske är på dagen där det kanske är. Nej, nu ligger jag. Nej. Det var ju någonting vi skulle göra, eller det kanske var när vi körde normal, vi kanske inte har fått det questet än. Nej, jag tror inte det. Nu fick jag survivor points. Jag fick 1000, eller vadå? Ja, vi rensade något, tror jag. Du safe us. Jaha, precis. Ja, kanske. Ja, det är ju en väska här, va? Nej, det är ingen sån väska i sig. Nej, inga brasser här. Det kanske är att vi inte har fått questet här. Night survive. Du, jag tror inte det här blir bra, ja. Jag tror att det kommer komma något här. Nu fick jag i alla fall level up på survive. Jag simmar upp då. Jag ska kolla om de är här. De kommer hit. Nej, gör de inte. Ja. Men du kommer inte ihåg den eller? Nej. Nej, det är, jag kommer ihåg det svagt att det var något sånt där.
quest vi fick en gång, men jag kommer ihåg när. Nej, vi har inte gjort den här galningen heller. Vad nu hette. Mask. Men det ska finnas några lavender någonstans. Ja, exakt. Det var nog quest då. Ja, fast det var Pick at Night, tror jag. Så det var precis det vi inte gjorde nu. Aha. Jag går hit och bara köper. Men ska vi ta main storyn så vi kommer någonstans? Ja, sen måste vi nog... Alltså, jag skulle behöva lägga mig egentligen, men jag har ingen lust. Jag pratar med en snubbe här. Kan vi se vad han säger så kan vi typ ta main storyn. I'm Neil Fallon. I'm a journalist for International Affairs Magazine. Det här gjorde vi ju på... Yeah, I've heard of you. You have? Oh, yeah. So you just... I can't... Look, and everything's in the satchel? Look. Right, even if... Mister. Oh, that cafe... Satchel, mister. Så bara levela upp den. Här kunde man få grejer. Det var som en kort emot här. Man kanske måste ge honom satchelen innan. Åh, levela upp. Jag har ju liksom levelat annorlunda än vad jag gjorde med den andra gubben. Så jag tänker att jag har vissa saker bara, nej, det här hade jag inte. Det är besviken på mig. Somebody stood up against Rice. Här var en högskubben. Men är det här med Raheem i mainquesten eller? Det står ju som, det är ju en mainquest längst upp alltid. Feel free to browse. I'm stocked up on the good stuff. Det är du som ska ta look for Raheem, ja just det. Det var ju det som hände, ja. Han skulle ju... Han hade panik. Men tar du den som aktiv så kan man så kolla på den. Du, den jag har. Du får heala mig sen också. Vad ska han nu då? Fick du några reward?
Nej, den ena bara drog. Ah, skitsamma. Ah, ja. Du, jag ska hela dig, vänta. Oj, igen. Jag tror aldrig jag hann göra det på dig. Ja, jag vill ju att du ska komma vidare i storyn innan du drar. Jaha. Hade ni kommit hit eller ska ni komma hit så skulle du kunna ta med dig bara din burk. Så kan du ju ha skärm, alltså på resten här. Skärm har jag ju där, bredvid min. Ja, men den här veckan kan du inte. Nej. Nej, det var ju lite segt att, för jag tänkte att det var nästa vecka igen liksom. Så därför så tyckte inte jag det var något konstigt med. Ska vi ta det här safehouset som man ska klättra till? Har vi inte gjort det? Ja, det verkar inte så. Oh shit. Vad gör du för den? Vad biter? Jag spiter. Kan du... Ska jag komma och hila dig? Nej, jag kommer. Ja. Så, nu är det. Ja, nej, men då trillar vi väl ner då. Jag sitter och... Jag trycker ju på knappen. Alltså jag orkar inte, vet du. Huntergoon, vi kan ju... Ja. Du måste döda honom nu. Vänta, vänta, så ska jag heala dig eller? Så jag ner. Jag dog. 4500. Jag har säkert börjat 100 mil bort. Ja. Jag vann det i alla fall. Ja, jag förlorar allt som du förlorar. Så många safehouses. Är du där uppe? Här ja. Kom med. Jag tänkte klättra starta det här. Jag vet inte. Jag kanske klättrar för högt nu. Aktivera safehouses, men jag tror jag klättrar för högt. Det var ganska högt. Var inte det? Vad här är det? Nej. Jag tryckte på starta där. Nej. Jag måste bara upp och titta på toppen. Det lyser något rött där uppe, ja. Det är en flagga här. Ja, jag kommer väl då. Jag bara, nej, jag slipper gärna så här. Så bara, nej.
Shit, det är lite pirrigt. Nej men du, jag kan inte gå upp för att du står. Kan ja, du, jag kan inte gå ner. Det här har de gjort bra, med känslan. Ja, oh, helt sjukt. Men vi fick inte safehouse där. Men nu är du borta. Alltså jag vet inte, man kanske måste vänta gubbarna. Det där var jättekonstigt. Ja men gissa. Gissa vad som hände. Jag har halkat ner på repen. Det där var ju jättekonstigt. Nej, det finns inte längre. Det ska stå en gubbe här som jag ska prata med. Ja, du får ju typ vårda mig. Nej, men Rahim och sen... Ja. Nu kom du tillbaka när jag drog där. Save the survivor. Fel vapen. Jag tror du gjorde det med vilje för att du skulle vinna. Nej, jag måste ha skjutit något som exploderade. Ja, spräng. Helar du mig eller vill du? Ta rewarden. Va? Tog du hans reward eller? Mm. Jag måste köpa mer ammo, jag bara 5 skott kvar till stolen. De här grejerna kan man ju använda för att dismantla. Mm. Rahim. Ja. Är det åt det här hållet som jag springer? Rahim. Jag ser inte att du springer. Jag fick inte det här. Kan du markera? Ja, hjälp, jag springer. Jag måste fly här bara. Nej, jag har ju inte den aktiv, den pissquesten. Jag kan... Kan du avtracka och retracka? Nu har jag markerat. Ja, nu, ja, precis. Bra att den trackar ett annat quest. Ja, oh, här kan man sälja. Det är bra att köpa såna här batteries och sånt varenda gång man kan. Det är han som man kan göra film med. Nu är det ett airdrop, ska vi skita i det nu? Mycket XP. Crane, it's Lina. Go ahead. We found 2 more vials of that fake antizine. Reckon it's boiling mad. Yeah, I bet. That's Bahir. He's
stable. But if we'd gotten to him 10 minutes later, he wouldn't be. This stuff is lethal, Crane. Putting them out of business is your number one priority. I'd understood. Oj, han gav upp och så sköt jag honom i huvudet. Det där var ju bra. Jag tog hans vapen, förresten. Du kan ta om det är någon annan. Ja, du kan ta den där. Bra. Gött. Rahim. Ja, just det. Är jag dum i huvudet, kan du? Join om du vill. Yeah, I hear you're selling Antizin. Who told you that? A little bird? Not just the same person who told me you've been cooking up garbage and putting it in fake vials. Garbage? My formula is 50 times better than that crap they drop in boxes. Not only does it keep you healthy, it gives you super strength, incredible speed, and laser eyes. I could burn you with one look if I wanted to. I'm shutting you down, Bento. Yeah. Yusuf said you tried to make trouble. Yeah, well, Yusuf was right. And you're fucking dead. We've got a visitor. Ja, jag gillar dig. Så kastar du eld. Jag är nere. Ja, du brinner. Du kanske var det sämst här. Ta shotgun. Va, oh, nice. Tre sekunder. Ja. Yeah. Nej. Sorry. Ja. Ja, 4500. Du då? 4500. Nej, nu tror jag vi lägger ner. Men då... Ja. Kommer ju vara helt död imorgon när jag lägger ner. Ja. Do it. Kommer ju redan nu se vara helt död imorgon. Yes. Men om en vecka då kanske. Eller hur? Ja. Yes. Det är i alla fall kul tycker jag. Ja, det är grymt.